Jag heter Andreas och jag är VD här på Liseberg. Har varit VD i 2 år. Kan du berätta vad du gör på din på ditt jobb? Ja. Man kan säga att jag är ju med till att planera nya grejer här på Liseberg och har också ansvar för att vi öppnar och stänger och att gästerna har det roligt här på Liseberg. Jag vet att på vintertid när det är stängt här, vad gör du då? Ja, så jobbar jag ännu mer. Egentligen har vi mest att göra när parken är stängt, för där planerar vi för nästa säsong. Hur tänker du kring när det kommer nya attraktioner? Om det är ju alltid roligt och cool när vi får nya attraktioner. I år öppnar vi med 9 nya attraktioner. Så det ska bli jättespännande att se vad våra gäster kommer att tycka om det. Hur tänker du kring tillgänglighetsinspektorn? Det är faktiskt något som vi jobbar ganska mycket med. I år, alltså 2013, där kommer vi att göra en kartläggning av hela parken inom tillgänglighetsdatabasen. Så vi kommer att försöka göra en kartläggning där kan ge oss fundament för en plan för förbättring av tillgängligheten här på Liseberg på lång sikt. Tänker du även funktionshinder som kan åka? Precis. Det är ju alla typer funktionshinder man försöker att kartlägga i samband med ett sådant initiativ. Det är ju inte bara rullstolar, men det är också alla andra typer funktionshinder som vi ska ta hand om här. Kan du ha något exempel? Vad finns det för möjligheter för folk med funktionshinder när de kommer hit på besöka Liseberg? Man kan säga att vi försöker ju när vi planerar att bygga nytt att ta hand om de här frågor på bästa sätt. Vi står här vid en åkattraktion där vi i nästa vecka kommer att installera en lift som man också kan åka om man sitter i rullstol. Vi försöker också i andra sammanhang att finna sätt där gör att flest möjligt kan pröva våra attraktioner. Så är det också så att om man har funktionshinder får man ju alltid en ledsager med gratis här på Liseberg. Så vi försöker att ta hand om alla typer gäster här. Jag läste om du har jobbat i Tivoli i Köpenhamn tidigare. Ja. Om du skulle välja mellan de två, vilken föredrar du då? Liseberg såklart. Varför? För det är en mycket, mycket bättre nöjespark. På vilken sätt? Vi har bättre attraktioner tycker jag. Vi har roligare underhållning. Jag tycker jag trivs jättebra på Liseberg. Har du några visionsplaner? Vi har faktiskt jättemånga planer. Nästa år, alltså 2014, där öppnar vi den största attraktion vi någonsin har byggt här på Liseberg, en ny berg- och dalbane som kommer att gå på berget. Så där är mycket att se fram till. Jättebra. Tack så mycket att vi kunde intervjua dig. Jättetrevligt. Tack så mycket. Tack så mycket.